Så har är det en tentuppgift om en dusch. Duschen har ett horisontellt glidfäste, AB. För att börja vrida AB i horisontalplanet behöver du trycka B horisontellt inåt och samtidigt dra A horisontellt utåt med 5 Newton. Medan när du puttar med bägge händerna uppåt behöver du istället 10 Newton för varje hand för att AB ska börja flyttas uppåt. Försumma kraft från hela C, så att den här hängen här och väger, kan vi strunta i. Och det är givet vad stången har för diameter. Frilägg glidfästet, räkna totala friktionskraften i kontaktytan, som är angiven här, i de två fallen. Och det är givet vad det är för angreppspunkt för FA och FB, relativt centrum av stången. Och där kanske jag stött på på en riktig dusch, det är lättare att vrida i sidled än upp och ner. Om man vrider i sidled är det mindre friktion än upp och ner. Så vi måste välja vad vi ska frilägga. Och Då väljer jag glidfästet. Det att vi inte tar med dörrstången i själva friläggningen. Så om vi ritar uppifrån. Då kan man skriva det uppifrån. Då ser det ut något sånt här. att Här är ett hål. Här sitter stången. Du får veta att kontaktytan ser ut något sånt här. Här och här. Så det här är tillsammans i kontaktytan K. Så drar vi så i glidfästet. Så det blir det en kraft här som vi kallar FA. Så blir det en kraft med angreppspunkt här som vi kallar FB. Så nu är den stora frågan, det måste hålla emot här på något sätt innan det lossar. Och Tittar vi noggrant här så ska vi se att det är en utbredd kraft. Det vill att det är olika mycket kraft utefter den här kontaktytan. Så Låt mig diskutera det mer efteråt. Och Nu gör vi bara den enklaste möjliga antagningen som kommer att funka. som att Vi sammanfattar den utbredda kraften här till en resultantkraft. Så här sätter jag en kraft. F från duschen. Här sätter jag en annan kraft. F från duschen. Så kallar vi dem 1 och 2 eller någonting. Jag påstår att de här två krafterna från duschstången på glidfästet är det minsta möjliga som kan ge upphov till jämvikt. Så jag skriver upp jämviktsekvationerna. Summa fx lika med 0. Då väljer jag plus ditåt. Då får vi ett minus f D1 x-komposant. Därför att jag valde plus höger så då skriver jag x-komposanten ditåt. Fd2x ska vara lika med 0. De här hade inga x-komposanter. Vi skriver upp statik i y-led. det plus uppåt. Då får vi minus fa plus fd1 y-komposant. Den här pekar ner så vi tar minus fd2 y-komposant plus fb. Lika med noll. Och till sist Så ska vi välja momentpunkt. Och Då verkar det naturligt att välja centrum av stången. Men har vi så får vi välja vilken punkt vi vill. Så kraftmomentet från FA är moturs kring C. Så det är Minus FA gånger hävarmen som var given till A. Medan den här kraften har hävarm det här som är diametern halva, alltså radien. Det är samma för D1 och D2. Och sen Fb går också moturs med hävarm b. Där b avståndet från centrum till fbs angreppspunkt. Så Nu har vi redovisat alla tre ekvationerna för jämvikt i två dimensioner. Så nu är frågan vad vi sökt. Det sökta av var den totala friktionskraften. F fd 1 plus fd 2. D 1 plus fd 2 kan vi lösa ut ur den här ekvationen genom att bryta ut dem där. Och så flyttar vi dem där till andra sidan. Då har vi Faa plus Fbb. Så fd 1 plus fd 2 blir lika med det här delat på D halva. Men det var också givet uppgiften att beloppet var lika för de här två krafterna. Så vi kan också stoppa in det. Och då ser vi att vi kan bryta ut A plus B och bara ett förhållande mellan längder. Och det är ganska trevligt för då ser vi direkt att vi har rätt enheter. För meter tar ut sig så vi har krafter här på bägge sidorna. Med siffrorna i uppgiften så var det 7 plus 4 delat på 3, så alltså halva det. Gånger 5 Newton. Då stoppar vi in det på miniräknaren så blir det 37 Newton. Så det är svaret på den deluppgiften A. Vi kan också räkna ut härifrån om vi vill. Vad är y-komposanterna? Men det frågas inte efter i uppgiften. Så på B-delen måste vi frilägga igen. Men nu från sidan. Nu är det viktigt att man kan se det här framför sig. Här går stången. Och så är det en kontaktyta enligt uppgift som är något sånt där. Kontaktyta K. Och Resten av det här är ju solitt. Så att säga. Och då puttar vi här med en kraft FA. Så puttar vi där med en kraft FB. Nu har vi samma fråga. Hur ska det här svara nu? Det här har många mindre problem med. Att det måste svara på något sätt emot här. Så jag kan ju prova med Sätta FD1 där och FD2 där. Med samma kommentar som förut att egentligen är utbredd kraft men vi kan sätta den här i hörnen. Och Nu måste vi tänka här att eftersom kontaktytan har både framsida och baksida som vi såg när vi ritade uppifrån här. Så får vi tänka oss att det här är resultanten. Resultanten från fram och baksida. Jämvikts ekvationen blir plus för fx lika med noll. Vi har inga krafter alls nu i x-led enligt vår ansats. här. Så det är noll lika med 0 men det kan vi redovisa. Ja, den där nollan var vi väljer plus uppåt för fy lika med 0. Då får vi att fa minus fd1 minus fd2 plus fb lika med 0. Medans för moment, vi tar återigen kring punkten c. Det kan vara i mitten. Men det som spelar roll egentligen är att det är på den här axeln som går genom stången. Så brukar vi välja Medurs plus men det får man får göra som man vill. Så har vi att FA utövar positivt moment med hävarm A enligt uppgift. FD1 har hävarm D halva. Återigen, det är det här lilla avståndet där. D halva. Medan om den här kraften ser ut så så skulle den utöva ett positivt moment. Vi ansatte så men vi kommer då se att det kan inte vara så i slutändan. Men det vet vi inte än så att säga. Och så Fb har med b som har givet i uppgiften b. Och för den här uppgiften så är det räcker för att lösa frågan vad är fd1 plus fd2? Jo det är tydligen fa plus fp. Som vi ser här så det är lika med 10 plus 10 Newton som är 20. Så det totala beloppet som friktionen måste svara med är mindre i det här fallet än i den förra deluppgiften. I den här uppgiften frågades det inte efter var de här var separat. Vi kan få ut det härifrån. Så gör gärna den lilla uträkningen själv. Jo, om de här två krafterna har samma belopp så kommer den här utöva större kraftmoment. Så nettokraftmomentet från A och B kring C kommer att vara medurs. Så de här måste svara med moturs. Så om det ska vara samma belopp eftersom de har samma hävarm och drar åt olika rotationsriktning kring C. Så skulle det inte kunna svara mot det kraftmomentet som de här A och B utövar. En kommentar. Om vi frilägger gidfästet uppifrån igen. kan vi nu ifrågasätta modellen vi gjorde på kontaktytan. Så att det är bara två krafter. Egentligen en utbredd kraft som är olika stor här tangentiellt utefter den här kontaktytan. Och Varför det överhuvudtaget en friktionskraft? är för att det en normalkraft som trycker när vi skruvar här. Så trycker den här så att det blir en friktionskraft överhuvudtaget. Men den frågan behöver vi inte analysera här. Så om vi sätter istället fyra krafter. som är FD1 till FD4. Enda skillnaden i uträkningen blir att där det förut dyker upp FD1 plus FD2. Kommer nu dyka upp summan av de här istället. och Då blir det den summan man löser ut och då blir det samma svar. Därför alla de här har fortfarande hävarmen det är halva. Så prova själv att skriva upp igen den här ekvationen och se att det blir samma svar med den här modellen för de här friktionskrafterna.